Ja, hörni. Här sitter jag i skogen, uppe i ett träd. 7 meter upp kanske, något sånt. Ett av mina favoritträd i den här skogen bakom vårt hus. Här har jag suttit rätt mycket. Inte jättemycket, men jag kommer ihåg att när jag mådde som sämst för några år sedan så satte jag mig i detta trädet. Och la mig faktiskt här och somnade i trädet. Och det har blivit som en liten frizon nästan. Det är rätt så långt upp i skogen och inte så många som känner till det istället. Så det är mitt secret spot liksom. Men så vad betyder det? Det betyder att jag inte mår så bra just nu heller. Och jag tänkte att mycket det här med sociala medier, mycket med YouTube, mycket med Instagram och allt detta. Alltså, jag uppfattar i alla fall det som att det mesta är fake. Kanske inte fake, men att man undangömmer sanningen liksom. Att man visar inte riktigt hur man mår. Man visar inte de dåliga sidorna och allting som kan gå emot den liksom. Och jag lovade mig från dag 1 när jag började med detta att jag skulle vara helt genomskinlig. Att jag skulle säga vad jag tycker. Jag skulle visa när jag inte mår bra, prata om det. Och inte bara sätta på en mask som jag har gjort hela livet och liksom inte visa att man mår dåligt. Och just nu så är jag i en period där jag inte mår jättebra. Inte så här, inget allvarligt, men det är lite tungt liksom. Och jag kände att egentligen så ska det ju vara ute en byggserie-vlogg nu idag. Men jag har inte varit någonting i Värnamo denna veckan. Jag har inte byggt någonting, jag har inte planerat någonting. Jag har hämtat paket har jag gjort till bussen. Men annars så har jag varken haft lust eller huvud till att vara där ute denna veckan. Och jag kände att jag får ta och prata med om detta lite grann. Så ja, välkomna till en ny video hörni. En lite kanske tråkigare, kanske inte lika positiv video, men nog en av dem lite viktigare tror jag. Så om ni har uppskattat denna videon så får ni jättegärna ge en like och en fin kommentar på denna videon. Och som vanligt glöm inte heller att prenumerera på denna kanalen. Och kanske trycka på notifikationen, men det har jag nog aldrig sagt. Men trycker ni på notifikationen så får ni en notis varje gång jag lägger upp en video. Så gör det, så tar vi en liten briefing just nu. Men vet inte riktigt hur jag ska förklara detta. Vet inte hur jag ska förklara känslan. Jag tänker att jag provpratar lite. Så kanske jag under tiden liksom hitta roten till det och kanske någon sorts förklaring på det. Jag brukar vilja liksom bara ta det som det kommer. Liksom inte riktigt försöka tänka igenom vad jag ska säga innan jag säger det. Utan jag går bara efter känslan. Så jag tror det är egentligen så här. Alltså, jag har pratat med de i min närhet om det också nu. Att liksom, sen jag kom hem den 29 april nu i våras. Sen dag 1. Det första jag gjorde var att åka upp till Norrköping och hämta bussen. Och sen dess så har jag varje dag jobbat heltid som elektriker. Och varje kväll så har jag varit i bussen och jobbat. Och nu snackar vi varje dag, varje vardag, varje helgdag i 4 månaders tid. Och alltså under denna tidens gång så har jag inte märkt att detta har tagit på mig. Antagligen för att det har varit så himla roligt. Det har varit någonting jag ser fram emot, någonting jag har sett fram emot och är liksom riktigt taggad på. Och jag har liksom kört på så pass hårt. Jag har gjort heltidsjobb flera timmar om dagen, majoriteten av dagen. Jag har hållit på med TikTok. I början la jag upp en TikTok om dagen. Försöka få ihop
någon content där, någonting som är intressant varje dag. Samtidigt som jag börjar med YouTube. Jag har också roddat i det här med vanbygget, planering, allting runt omkring, att få allting att klaffa liksom. Jag har roddat med samarbeten och mejlat runt. Jag har försökt hålla upp min träning. Jag har pluggat språk. Jag har mediterat och skrivit dagbok. Och allt detta liksom under tiden. Så det har varit så sjukt mycket bollar i luften. Och försöka jonglera allt det har liksom, jag ska inte säga att det har knäckt mig, men det har slatt ut mig lite grann. Och jag har liksom inte märkt att detta har hänt, utan det har varit så kul hela tiden. Så jag har inte stannat upp och reflekterat över att nej men alltså du har sjukt mycket i luften, Viktor. Den dialogen har jag inte riktigt haft med mig själv. Och sen då när det här liksom tajtas till, man kanske får jobba över lite, något strular i bussen eller så här, så har jag puttat bort det som egentligen får mig att må bra. Vilket är min träning, det är min meditation, min yoga och mitt dagboksskrivande. Alltså det som får mig att utvecklas, det som ger mig karaktär, allt det här, liksom, det har jag puttat vid sidan lite. Just för att jag inte har hunnit med det. Och allt detta har jag gjort för att jag vill ha det liv jag vill ha. Och när man liksom försöker förklara detta för folk som inte har levt det så är det väldigt svårt. För de säger liksom, det är bara att sakta ner, det är inte så långt kvar tills du är där. Men det blir liksom en skum känsla, för när man har levt så i 2 år och du har varit så många månader i det tillståndet som du vill vara i. När du har fått smaka på det och du får känna hur det är att verkligen vara lycklig. När du sen då sätts ut i det av mitt egna val, så har jag ju kommit hem, jag har stannat kvar. När man då rycks ur det och sätts i kanske en miljö som man inte riktigt trivs i. Så det blir som att man är olycklig. Jag är inte olycklig här hemma, men jag vet att jag är lyckligare på ett annat sätt. Någon annanstans liksom. Och som jag sa, alltså när man har smakat på det där, då finns det inga hinder. Alltså du kör bara på, för du vet exakt vad du kommer vara i dig själv och vad du kommer vara liksom. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det blir att när du vet att du har varit vid den här nivån i ditt tillstånd, i dig själv, att du har mått så här bra. Och sen så är du här nere, enligt mig, lägre. Och det är de här hindren jag måste ta mig igenom för att komma upp dit igen. Då lyssnar inte jag i alla fall på min kropp tillräckligt mycket för att jag ska klara det. Och det är så här, jag ser det typ som att jag vill hellre att jag lider nu och liksom kötta igenom en liten period så att jag sen kan ha det skönt resten av mitt liv, om man säger, eller när jag väl är där liksom. Och jag fattar liksom att det inte är sunt. Jag fattar att det inte är hållbart. Men i det här fallet så har jag liksom inte alls känt några varningstecken på att du måste sakta ner. Mer än att folk har sagt det. Men man vill ju nästan ha bevis på att men jag har klarat det här trots att vad alla andra har sagt innan. Då är det klart att jag kanske tror att jag klarar av detta trots att någon annan säger det igen. Och då har det blivit liksom att jag trycker på tills kroppen säger ifrån, tills orken försvinner, tills humöret försvinner. Alltså det bryts ju ner, börjar med kroppen, sen energinivån, sen kommer lusten till allting. Så helt plötsligt så blir det som har varit din dröm, det du har älskat att göra, vilket har varit liksom bygga i bussen. Helt plötsligt så vill jag inte se den. Alltså jag vill inte vara där. Bara för att lusten försvinner, man blir omotiverad för att man har plockat ut det som får mig att må bra. Och det är det här jag tycker är så himla läskigt. Att när jag ska inte bara säga att det är jag, för jag vet att det är så här när alla andra gör det också. När man plockar ut det som verkligen får en att må bra, då liksom ser du inte sakerna du har framför dig. Du liksom, i min erfarenhet så kan man inte säga att man mår dåligt om man sköter träning, om man sköter kost, om man sköter sitt sinne.
när du sen har skött dem, då kan du ställa dig frågan om du verkligen mår bra eller inte. För annars så tycker jag att det är gnäll. Och det är just där jag är just nu. Jag vill egentligen sitta och tycka synd om mig själv. Fast det är jag som har tagit besluten att ta bort det som får mig att må bra. Och jag säger bara detta nu för att jag måste få ut det. Och liksom, ni får skriva om ni inte håller med mig. Ni får skriva om det inte gäller mig. Och i så fall pratar jag bara för mig själv. Men just nu så mår jag inte så bra i detta. Och jag vet vad som krävs för att jag ska må bra. Och det kommer liksom till frågan hur mycket är värt att offra för sin dröm. Den tanken har slått mig väldigt mycket. Är det värt att offra tid och träffa vänner? Är det värt att offra din hälsa? Är det värt att offra tid och umgås med din familj för att uppnå drömmen? Och jag tror, jag har inget svar på det. Jag vet inte. Jag tror inte man vet det förrän man är där. Liksom. Förrän du verkligen är i din dröm då. Och man blir ju typ rädd för att man ska nå sin dröm och sen ångra sig. Men jag tycker det är viktigt att om jag nu ska syssla med detta, om jag nu ska vara en kreatör och på ett sätt sprida det jag säger som folk kan ta åt sig kanske, så tycker jag det är viktigt att jag säger vad jag tycker i min erfarenhet och min uppfattning. Sen får folk välja ifall de håller med mig eller inte. Och om de inte håller med mig så ja, agree to disagree. Men det har också liksom blivit en debatt i mig själv om hur privat jag ska vara på mina sociala medier. För någonstans så vill jag vill inte bli sån som delar varenda sekund av mitt liv. Alltså jag vill ju fortfarande hålla vissa saker privat och inte bli så pass offentlig. Men man vill ändå någonstans visa att man är mänsklig och är människa liksom. Att man inte är en maskin som alltid är glad. Att man inte tar en motgång hårt liksom. Det är klart jag gör det. Det är som alla andra. Men från och med nu så ska jag nog visa lite mer av det. Jag vet att i början, när jag började vlogga och när jag började göra TikToks, klart man visar det som är fint. Det är klart man gör. Alltså det är så man får folk... det är så man får till sig folk i början lite grann. Man visar upp någonting som är fint. Något ballt från resorna. Eller ja, någonting man har uppnått liksom. Men det är väldigt sällan man visar någonting som man har misslyckats med. Och jag skulle nog vilja visa lite mer av det tror jag. För jag har gjort misslyckanden i mitt liv. Herregud. Alltså motgångar har funnits. Motgångar har tagits igenom. Och jag vet ju själv att det kommer inte vara de sista motgångarna jag har varit med om. Och jag känner bara att det är viktigt att jag kommer visa det till er. Och visa lite hur jag hanterar det. Hur jag inte hanterar det. Bara för att normalisera det lite grann. Normalisera att man kan må dåligt. Och att det är helt lugnt. Också det här att säkert många sitter nu och tänker att klart jag kommer uppskatta en fin kommentar i kommentarsfältet. Men också så här. På något litet sätt så blir det att man direkt när en vän mår dåligt så är det väldigt enkelt att man säger att det kommer bli bra. Men det man indirekt säger då, det är att det inte är bra så som du mår nu. Vilket betyder rent mentalt liksom, och känslomässigt att det tillståndet jag är i nu inte är okej. Än att bara sitta och tänka, fan vad tungt. Bara säga en sån sak är så jävla viktigt än att bara försöka komma med någon lösning, rådgiva, men du borde göra detta för att må bättre. Och det har jag verkligen lärt mig när jag har mått dåligt, att känn varenda känsla. Alltså mår du dåligt, må dåligt. Försök inte rycka upp dig, det är det bästa du kan göra, tycker jag. För det du säger till dig själv, som jag sa, det är att det tillståndet du är i nu är inte okej. Och hur kan man säga så? Hur kan man säga så till en vän? Hur kan man säga så till sig själv? Alltså ska man också säga då, du får inte vara ledsen. Ska man också säga då, du får inte vara glad. Bara för att jag inte är glad. Ska jag ta bort någon annans känsla och vifta bort det lite grann bara för att jag inte är bekväm att sitta med den personen i hans känslor? Det här har inte hänt. Det är inte så jag menar. Jag menar bara att jag tror man måste vara mer försiktig med hur man hanterar känslor och tankar.
Och man ska inte älta, men jag tycker inte att man ska röja undan någonting. Men däremot så tycker jag man ska rensa ut det. Vilket man kommer tillbaka till meditation, träning, dagboksskrivande. Alltså 3 nycklarna till ett fint liv. 100%. Och det är så konstigt, ni vet när man har alla de nycklarna, men man använder inte dem. Alltså varför? Det är så himla märkligt. Men det är också, det är bekvämt att må dåligt. Det är liksom, och det tror jag vi svenskar är riktigt, riktigt bra på. Så fort man umgås med folk i Sverige så blir det liksom, det är så dåligt, det är så jobbigt, det är hemskt på jobbet. Det här gnällandet och ältandet. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad jag ville med denna videon, men jag kände att jag ska inte ta bort en video i veckan för er bara för att jag inte har gjort någonting i bygget. Så jag tänkte då stannar vi upp och snackar lite istället. Och ja, om vi ska fortsätta med detta så känner jag väl att jag vill att ni ska lära känna mig lite grann. Och att jag inte bara är någon som bygger en van och sen när vanen är färdig så, vad gör vi då? Utan förhoppningsvis om jag öppnar upp mig lite grann så kanske ni tycker om mig och inte det jag gör. Så jag tänkte att med denna videon så vill jag att jag vill öppna upp för samtalet. Jag vill öppna upp för känslorna och säga att det finns inte en perfekt människa. Det finns inte ett perfekt tillstånd. Om du som tittar också känner så här ibland eller känner så just nu, så du är inte ensam. Jag i alla fall är med dig i de känslorna. Jag känner också så. Och vi alla är människor. Så vad betyder det, hörni? Det betyder att jag ska sitta här i mitt favoritträd, luta mig tillbaka och sen ska jag sätta mig och meditera. Och försöka balansera mig lite grann så att jag kanske tar nya tag nästa vecka. Och när jag väl gör det, då vet jag att jag rensar ut allting i huvudet, hjärtat med känslomässigt, och då kommer man se vägen klart. Ju mindre man stressar, desto fortare kommer det gå. Och hörni, vi är inte långt ifrån den drömmen. Vi är inte långt ifrån att åka iväg. Bussen är 60% klar ungefär. Och i just detta nu så är färgen på väg hit, batterierna på väg hit. Nästa helg så ska vi hämta köket. Det är mycket roligt som är på gång. Just nu så ser jag bara inte det. Om man kan säga så. Om ni fattar vad jag menar. Jag tror ni fattar vad jag menar. Men hörni. Jag hoppas i alla fall att ni har haft en fantastisk helg. Och har ni inte haft det så lovar jag er att det kommer komma. Så hörni. Tack så mycket för att ni lyssnar på mig. Förhoppningsvis så sitter vi så här flera gånger. För varje gång man sitter så här och reflekterar så växer man som människa. Och det är väl det man vill. Och hörni, har ni tyckt om denna videon trots att den har varit lite nedstämd, så lägg en like, en fin kommentar och prenumerera på denna kanalen, så syns vi nästa vecka, hörni. Tack så jättemycket att ni har lyssnat och puss på er.